Lukas. Varför tror du att det var Lukas? Vad fan håller du på med? Det var du som dödade Fredrik. Vad fan snackar du om? Jag satt inne när Fredrik tog. Då fick du Stein att göra det. Om man kunde döda Magda kunde han väl döda Fredrik, eller hur? Borsta dina tänder. Tvätta dina händer. Pyjamas på. Jag har ingen farlig. Sova nu. Först en puss. Nu är dagen över.